Wow, du kommst wirklich da. Du Jod, Bittler darin. Utrupte. Kutsch du, bitte. Ha. Wow, hur kan du ta tension här? Ja, wow. Jag klättrar. Skateboard är det bästa. Är det givet av kropp och tre ben? Tre match. Stått lite fiska. Nej! Tag the roll tester! Tack för att du tittade, like och subscribe. Yay!